från Göteborgs universitet. Välkommen! Tack. Jag ska säga några ord om det som vi har pratat så himla mycket om. Alltså sociala medier och hur de på något sätt har blivit inbegripna i de politiska processerna och händelserna i Mellanöstern och Nordafrika. Och sociala medier, Twitter, Facebook och YouTube och sådana saker är ju saker som är väldigt nya. Under 2004, 2005, 2006 så lanseras de här tjänsterna på internet och börjar få mer och mer, fler och fler användare. Och fram mot 2008 och 2009 så märker man för den första gången att helt plötsligt så används de här sociala medierna som går ut på internet i för att börja sprida information, att börja mobilisera demonstrationer och protester. Och man börjar tala om så kallade Twitter-revolutioner eller Facebook-revolutioner. Och det där tycker jag låter väldigt konstigt på ett sätt, även om jag har en bakgrund som en internetaktivist. Att man tar ett dels ett medium och säger att det är mediets orsak, eller det är mediet som har orsakat en revolution. Och att dessutom att det här är privata företag. Det är lite konstigt, vore konstigt att säga en Volvo-revolution eller en Ericsson-revolution. Men Twitter och Facebook och YouTube och som ägs av Google till exempel är ju trots allt privata företag. Min ingång till det här, förutom att jag är forskare på humanistiska fakulteten, så är jag också ett annat begrepp som är väldigt nytt. Alltså, man skulle kunna säga att jag är nätaktivist. Alltså någon form av aktivist som befinner sig på internet och försöker se till att internet fungerar. Och under 2009 och 2010 så skrev jag en bok om det här. Jag är egentligen ingen sån teknisk person, utan jag är mer en humanistisk skolad person. Så att jag tänkte att okej, för att förstå det här så kan jag skriva en bok. Så jag gjorde det. Och för att illustrera hur snabbt den här utvecklingen går så ska jag bara skruva tillbaka tiden till ett år tillbaka. Och då skrev jag: endast ett fåtal länder, bland annat Nordkorea och Burma, hade tidigare klarat av att blockera internet helt och hållet. Vilket varit möjligt främst på grund av att deras nationella datornätverk bara hade ett fåtal fysiska anslutningar till omvärlden. Till regimens förtret i Iran höll sig dock nätet levande. Kommunikationen kunde upprätthållas trots censureringsförsöken. Och sen kommer det som vi brukar kalla för den arabiska våren. Och förutom Nordkorea och Burma så kan vi lägga till många länder här. Främst Egypten och Libyen, där internet stängdes ner helt och hållet. Och om man då ska börja tänka, är internet, spelade det en viktig roll? Spelar internet och sociala medier en viktig roll? Ja, man kan dela upp det i två delar. Någonting som talar för att internet spelade en viktig roll, det är att Mubarak stängde av det helt och hållet. I Egypten så drivs internet utav västerländska företag, till exempel Vodafone. Men trots att dessa företag då i någon mening kan bestämma över sin egen infrastruktur, så tvingades de väldigt snabbt att helt stänga ner internet. Så det är någonting som talar för att internet, när en diktator är rädd för internet, då spelar det troligtvis en roll. Något annat som talar för det här är att många har skrivit berättelser om hur protesterna som skedde i Tunisien, hur den här informationen gick, det var inte så att statlig tv filmade, utan att hur informationen spreds via mikrobloggar, bloggar och olika sociala medier. Och en annan sån här indikator på att internet faktiskt bidrar till att skapa och mobilisera grupper är att ett annat land, Kina, helt och hållet har systematiskt censurerat allting som har rapporterats om den
om den arabiska våren. Jag har en vän i Kina som säger, jag måste hålla på och försöka kringgå för att veta vad det är som händer i Mellanöstern och Nordafrika. Så Kina är till och med rädda för att bilder av människor som mobiliserar sig, som protesterar och som bedriver ett slags icke-våldsmotstånd, att det här ska sprida sig. Men någonting som talar emot, och det som jag tror är väldigt viktig, en väldigt viktig fråga, det är att internet i länder som till exempel Iran, men också i Kina, och just nu så har vi, jag ingår i ett nätaktivistiskt nätverk, det blev två nät där plötsligt, som heter Telecomics, eller kallas det Telecomics. Och för ett par veckor sedan så släppte vi en läcka från syriska och avslöjade hur man i Syrien systematiskt försöker kartlägga och samla information om internetanvändarna och hur man blockerar vissa sajter som man tänker sig att det här ska inte människor få se. Och hur man också försöker kapa folks konton. Om jag har ett konto på Facebook eller jag har ett konto på Twitter så försöker man fånga lösenordet, försöker liksom ta sig in i människors konton och på så sätt kartlägga och arrestera och kanske ännu värre saker med de här människorna som engagerar sig. Detta hot är något som talar emot att internet kommer kunna fortsätta vara en kraft som samlar människor, som kopplar samman människor, som möjliggör att de här protesterna kan spridas från land till land. Och någonting som man ser, och någonting som jag, det som är anledningen till att jag är en sån positiv människa när det gäller internet, det är att internet möjliggör också fredliga demonstrationer. Och de ser till att koordinera, det håller världens ögon hela tiden där. Det skapar en transparens så att vi kan veta i realtid vad som händer på gatorna. Så fort det blir våldsamheter så kan och har vi möjligheten. Så länge internet är påslaget så att en människa kan rapportera till en annan människa på andra sidan världen. Den här helt horisontella kommunikationsmodellen som internet har liksom byggt in. Rent tekniskt så är det här en infrastruktur som gör att jag kan prata med någon på gatorna i Kairo. Och det finns ingen mellanhand däremellan. Även om det går långa kablar hela vägen till nästan andra sidan jordklotet. Så länge den här möjligheten finns så ser jag att det finns stora möjligheter att saker och ting inte behöver bli våldsamt. Och det är därför som jag tycker att även om uttrycket som Twitter-revolution eller Facebook-revolution låter väldigt överdrivna och kanske lite konstiga, så tycker jag att det är väldigt viktigt att vi försvarar det öppna internet som hela tiden möjliggör detta. Och att vi hela tiden kritiserar inte bara de länder som försöker använda internet för att kartlägga och arrestera människor. Det ska vi givetvis kritisera. Men vi måste också hålla ett öga på de företag som vi är helt beroende av. Både Twitter och Facebook och YouTube och Google. Hur agerar de? Och hur agerar sådana företag som befinner sig i IT-sektorn i Sverige, till exempel Ericsson eller Telia Sonera? Vilket ansvar har de? Där måste vi hela tiden hålla ögonen öppna och föra en debatt.